Det är Jinx. Hallå! Jinx och välkomna till 90 GQ. Hörrni, idag så ska vi ska testa lite grejer idag som har kommit 1.14 som inte jag ens har testat faktiskt. Jag ska vara helt ärlig, jag har aldrig craftat en sån här. Och sen ska vi testa lite grejer. Ni som sa förra avsnittet vet att jag köpte min sån treudd för 9 stackar diamanter. Det vill säga 600 stycken. Vi ska se om vi kan göra oss en hacka på det här. För tydligen så finns det ju en business i det där. Vi ska börja med det i alla fall. Vi är hemma här idag. Och jag letar efter string. Jag letar efter mina string, hörni. Ja, jag kan ta mig. Titta där. Där var de. Det jag vill testa nu. Vad fasen är ute av crafting-tablen? Den är här borta. Den är ju här. Whippet når du ju inte upp den. Jag tror att det bara är så här, va? Då har vi scaffold. Så att det där blir skitbra. Vi ska leka lite med dem nu. Och det här är block liksom som gör att man... vad ska man säga? Tänk när liksom... Har vi några block jag kan visa? Jag kan ta vilka block som helst. Bara det cobblestone. De där blir skitbra. Bara jag drack läsk här precis. Så jag är jättebubblig i magen. Sen är jag förkyld också. Så det är rent. Tänk så här. Vi ska pilla oss uppåt liksom. Och sen ska vi liksom fixa någonting. Vi ska plocka bort det blocket där. Så då liksom klättrar man så här liksom. Och sen tar vi en silk touch där. Och sen tar vi botten. Så. Och sen ska vi liksom ta oss upp dit igen då. För vi ska ju sätta dit den igen. Så då får man ju sätta dit de blocken så. Och så får vi liksom sätta dit så här. Och sen när vi är klara, då ska vi ju banne mig ta bort de här också. Och då ska de här scaffold-blocken kunna göra så att vi kan klättra mycket, mycket enklare. Just för såna här grejer. Hej då, smurre! Smurre, smurre, smurre. Så, då ska jag. Nu ska vi, där, titta, vi har till och med glömt block. Och då blir det så här jättefult i där man bygger. Men det finns de här scaffold-blocken. Nu ska vi ta bort det blocket där igen. Då kan vi liksom trycka upp såna här. Så här. Och då byggs de uppåt. Hallå, smurre! Läget! Kinling. Och grejen är att jag tror vi kan liksom klättra upp i de här genom att hålla in space. Och så kan vi stå på de här. Och då har vi det blocket där som vi ska... och då vill jag ju... Nej. Huh. Och de är väldigt enkla också. Och hur fasen... Hur får vi in dem där då? Ni ser, man kan lätt liksom pluppa ner dem och ploppa upp dem. Men det ska finnas ett sätt att kunna... Nej, men titta. Så gör vi. Så när vi har dem här nu, och så klättrar vi då upp. Vi ska ha våra sådana här scaffold-block. Då klättrar vi upp på den här. Och då har vi där. Titta. Ah! Så gör man. Ah, coolt. Så då kan vi stå så här. Och sen tar vi... Är det den? Nej, det är den där. Och så tar vi bort den där. Och sen liksom hoppar vi det då. Och nu måste vi sätta dit den här igen. Och då liksom klättrar man upp här igen. Springer bort här. Och sen sätter vi dit den så. Perfekt. Och sen när vi är klara, då bara bankar vi bort den delen där, längst ner, så kommer allting gå sönder. Istället smad! Det här är ju det coolaste de har lagt till på sjukt länge. Och det här är första gången jag leker med det här. Och då är frågan, kan man använda det här som dekorationsblock? Man skulle kunna ha det som en... Vi skulle kunna testa en grej. Om vi tar dem här. Vet ni vad? Hur gör man en sån där då? Stone cut
Crafter. En sån här. Kan vi crafta en sån? Det kan vi. Vi behöver ha lite järn bara. Så vi kastar in den. 1, 2, 3, 4. Det här ska ni också stå här för det här. Alltså 1.14. En sjukt häftig Stone Cutter. Det är en jättehäftig grej. Den här skulle vi kunna sätta någonstans. Typ vad vill vi ha den? Var ska vi kutta sten någonstans? Vi kan kutta sten här. Boom. Inte där. Men vi kan kutta sten där. Den här nu kan vi faktiskt använda för att till exempel vi ska göra trappsteg. Då kan vi lägga in den här och då får vi upp alla de här sakerna vi kan göra av en sån. Och vill vi då ha trappsteg så kan vi ta en sån. Boop. Där. Och då gör den en sån här. En sån här trappsteg. Kolla. Jag vill ha mer sådana trappsteg. Det här är så coolt. Och ni ser, det blir liksom stentrappa istället för vanligt. För det här har ju inte funnits innan. Kolla. Det är ascoolt. Och det kostar ett block. Och det är ju... Så jag vet inte om vi kan stoppa in dem. Nej, det kan vi inte. Men göra en trappa, det kostar ju 6 stycken saker. Det kostar 6 block. Och plockar man ut en trappa så får du kostar ett block. Så det är ju rart som ett. Frågan är, kostar den också en? Det gör den. Och den med. Holy moly. Kan vi göra något mer? Kan smacka in sådana där? Och då får jag bara dem ju. Smidigt hörni. Jag vill ha kobbel. Har en kobbel? Där har vi kobbel. Kan jag lägga in den? Då får jag dem. Smart. Trä tror jag inte funkar. Nej. För det är ju en stone cutter. Det är ju sten. Hörni. Den här som vi har här. Den här. Den är ju faktiskt rätt läcker. Och jag tänkte att vi ska försöka se om vi kan tillverka någon farm eller någonting med den här. Eller för sådana här. Ja, jag har en idé hur vi eventuellt kan göra det. Jag vill testa den här först. Så att ja, jag letar upp en sån här farm. Så ska jag visa. Vi har en liten sån här spåne som vi ska använda för att jag tänker så här. Vi ska rensa ut den här. Och sen vill jag testa den för att få de här tre uddarna. Så vi har en spider. Jag tänker ingenting där med. Du ska få smaka på järn. Det är diamanter till mig. Och där kommer en zombert. Kan vi ta det med den här? Jo. När en zombie om vi gör så här till exempel. Nu kommer de där inne ändå. Jag ska förklara. När en zombie ramlar i vatten så tar jag tror det 43-45 sekunder ish så blir den en undead. Och har man då ett looting 3-svärd så har vi 8% chans att få en Jinx 600 diamanter. Mending and breaking loyalty impaling. Ja, det är underbart. Så det gäller att vi ska få ner zombiesar i vatten. Och sen ska de bli drownies. Och sen ska vi döda drowniesarna. Och sen se om vi får någon sån där. Så det vi ska göra idag. Så att låt mig gräva ut lite grann här. Så ska vi se om vi kan göra någonting åt det. Så då har vi byggt upp ett litet rum. Vatten och en. Det här är en traditionell mobfarm alla förr i tiden helt enkelt. Den här jag ska förklara hur den funkar. Zombiesen kommer spåna, ramla ner vattnet, blup.
De kommer glida sakta men säkert in i den här. Och så kommer de åka hela vägen ner här. Vänta, frågar de inte de kommer... Här ramlar de ju ner. Frågar de inte de kommer fastna i den här lite grann. Ja, men det kan nog funka. Sen åker de ändan hela vägen bort hit. Och här är liksom vatten. Och så kommer vi stå på den sidan där inne. Typ... där, här kommer vi stå. Och då kommer vi liksom stå och slakta dem så här. Brum, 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 brum. Och så får vi se om vi får någon sån där. Och så kommer vi stå här nere. Och det där liksom vi kommer eventuellt få en sån där. Jag är inte säker om det här funkar. Men det kan vara kul att testa i alla fall. Så det vi ska göra nu. Det är att vi ska släcka ner hela skiten. Hela rasket ska ju släckas ner. Och då är frågan. Kan vi... Här vill jag inte ha någonting som spånas just nu. Så. Så att... vi gör så. Och frågan är om inte vi kan... Vi kan använda de här då ju. Och de måste då stå på någonting. Så om vi sätter den här. Så. Och sen... Så går de hela vägen bort så. Underbart. Frågan är om vi kan... Och där ramlade du ner. Den här måste jag också inte ta bort. För den... Ja, men den här, det är den där som spökar ju. Just det. Så. De här tror jag vi kan ta bort. Det är egentligen bara... Den där som vi behöver ha. Sen måste vi ha såna över där. För annars spånas det på den. Och då ramlar de inte ner. Kom igen då. Kan vi använda de här igen? Här. Det kan vi. De här var ju skitbra hörni. Då borde vi kunna ta den också. Så, perfekt. Boom, shakalak. Oh, de kommer ju redan ju. Ah! Där. Shingling. Vi gör sådär. Och sen kastar jag ditåt. Så, holy moly. En endermite. Då är frågan. Fick ju... Nej, där har vi allting. Och så kan den här bli mörk. Så då bara stänger vi ju till här egentligen. Lite enkelt. Och sen tror jag att vi skulle kunna sätta en sån så vi kan liksom se in. För den släpper inte in någon som helst. Där ser vi den i alla fall. Okej, nu ska vi se. Vi sticker ner här nere så får vi se om vi liksom, om det kommer någon. Det här är riktigt, riktigt spännande här nu. Vi har dem där. Om det är frågan då. Om de här blir drumlies när de står i vatten så. Jag skulle vilja ha tillbaka mina grejer här. Jag tror vi kan ta bort dem här för jag tror inte. Så där. Så ja. Ibland blir du. Kommer du bli en drowny här nu då? Det är det som är frågan. Hur fasen ska vi få till de där grejerna? Jag vill testa en grej. Om vi kan använda fences där. För i så fall så skulle vi kunna göra sådana där. Så gör vi så. Brown mushroom. Händer någonting här? Eller är det ljus där inne? Där spåras då. Bra. Bra, bra. Vänta lite nu. Det var en liten jäkel. Och den kom... Oh, jag måste äta upp innan. Så. Och då är... Nu kommer den lille.
Kom hit då. Frågan om att vi kan göra så här. Så. Där. Ah! Så, där. Vi gör så istället. Så gör vi. Det här blir skitbra. Så. Där nere kan ni vara. Kom lilla man. Så, det hände inte så mycket där. Och alla grejer flöt ju hit i alla fall. Vilket är bra. De där kan vara kvar. Och jag hittade, när jag var här och grävde den här gången, så hittade en spåna till. Den är precis under här. Kolla. Snacka om att vara, vad heter det? Vi skulle kanske spånas ingenting heller. Vi har den kvar där. Kan vi göra så här? Nej, det kunde inte. Okej, vi får helt enkelt gå ner så här och ta bort den. Så. Där, nu borde det spånas ännu mer. Kan jag tycka. Så. Där ja. Så. Ho! 43 sekunder i den här. Så ska de dö. Men de verkar inte göra det. Och då är frågan om vi... Ska man ha den rinnande så det rinner hitåt? Drängs de där överhuvudtaget? Jag är inte säker på det. Vad kan vi kasta ut? Vi kan kasta ut pinnarna så. Där. Om vi lägger den där så kommer den rinna så. Och tar vi det. Kommer den rinna så. Och den kommer rinna över. Den kommer rinna över där. Så då borde vi kunna sätta den så. Så. Där. De bör ju då bli. Fast så kan vi inte ha det heller. För då rinner det tillbaka i den där uppe ju. Jo, men de skakar lite grann hörni. Vi skakar dem. Titta! Den blev en drownie hörni. Vi har två drownies. Och då fan kan vi knuffa in dig lite grann sådär. Och då ska vi ha looting. Kom si. Vi sätter så. Men vänta. Vi skulle kunna sätta den. Där ju. Men då rinner det ju ut. Och det vill vi inte. Men han skakar i alla fall. Hur ska vi göra här? Hur ska vi göra här? Kan jag sätta såna här? Vi måste ta bort den. Och det är ju Här har vi ju allting nu. Håller du på att bli en drowner redan, eller? Okej. Vi måste få bort vattnet. We have to get away from. Allihopa är sådana. Jag har ju en oändlig vattenkälla här ju. Men jag tror vi kan göra så här. Så. Då får vi bort vattnet i alla fall.
Så ja. Nu ska vi se om vi kan få en sådan. Har vi någonting som ligger här nere som är en sån? Det hade varit asballt om vi fick det. Så. Nej, ingenting där i alla fall. Så ska vi lägga här också. Och så. Underbart. Så jag testar det här lite grann och liksom döda på stycken. Så får vi se vad som händer. Då ska vi se om vi kan få ut någon här igen. De flesta här är ju drownisar nu. Så vi tar fram lootingsvärdet och sen... Oh yes. Det skulle vi haft swiping edge eller vad den heter. Har vi har den, det är ju den vanliga. Vi har inte fått någon än. Men det kommer järn och grejer. Du får vänta lite grann. Frågan är att vi kan se om det ligger någon i här. Det gör det inte. Så. Det gör jag. Mm-hmm. Jag satt såna här här så jag kan ha den här oändliga vattenkällan här. Och där blev du en sådan. Okej. Okay. Nada, sip, nothing. Frågan är om inte jag kan ta bort de här. Så. Då borde jag ju komma längre in och kunna ta det som ligger inne där. Ja, men så tror jag fasen det ska vara. Så jag kommer stå här och AFK tills jag får en sån där helt enkelt. Kolla här hörni. Det är ett gäng här som åker igenom här. Men vi ska ner och ge dem en chans här nu. Så får vi se om det blir någonting av detta. Nu jäkla ska vi få den här jäkla treorden. Det har varit så jäkla nice. Eller hur? Nu har jag AFK-at här snart en timme och jag har inte fått någon. Så frågan är om vi ens kan få den. Jag har ändå looting på svärdet. Looting 3 förvisso. Men antar att det är det högsta vi kan ha. Den här är ju jättemycket mobs här nu. Fast vad kul. Och nu är frågan. Har vi någon? Och en liten plutt. Där är jag. Och då är frågan. Har vi fått någon? Vi har ingen här. Och de flyter ju faktiskt upp alla sakerna. Så jag byggde den rampen där. Som gör att vi kan gå in här. Och samla upp allting. Så. Där. Men vi fick ingen. Hörrni. Sen förra klippet har det gått... Det har gått nästan 24 timmar. Och jag har stått här och AFK-at till och från, inte hela tiden. Jag har varit och jobbat och lite sådana grejer. Men jag har läst på. I 1.13 punkt någonting eller 1.14 så plockade de bort så att zombiesar som blir drownies kan inte, notera inte, få den här. Den kan inte få treorden. Eller trileten. Utan man måste spåna in en sån dead zombie eller vad fasen den heter. Så att jag har avaktiverat den här. Jag har inte fått någon sån här. Jag vet inte hur många jag har dödat. Jag får bara flash. Hela tiden. Och då började jag liksom fundera, vad fasen är det som är fel?
Och då var det ju det att vi kan inte göra om zombiesa till drownisa. För då får vi, eller vi kan göra det, men vi får bara zombie flesh och järn eller guld. Ingen trident eller triod. Det är lite synd. Men det gör ju att vi skulle kunna bygga en annan farm, inte i detta avsnittet, men i ett kommande avsnitt. I ett kommande avsnitt. Så, och den kan ju bli mycket, mycket bättre. För de jag har sett, de ritningarna är riktigt bra. Men riktigt bra. Någon hade räknat ut att de får ungefär 15 stycken såna här i timmen. Nu ska vi se. Nu är vi det trädet där. Nu ska vi hitåt. Jag hatar den här. Jag verkligen hatar den här. Chunkloadingen. Den funkar inte. Den är sönder. Den är broked. Så, vi landar mjukt och fint. In här, så. Hörri. Vi säger så för detta avsnittet. Det blev väldigt derpigt. Ni har säkert vetat om det hela avsnittet. Jinx. Du kan inte göra en drowny av en zombie och förvänta dig en treud. Jag derpade i detta avsnittet. Hörri. Totalt derpt. Men jag gjorde likadant med en papegoja igång i djunglen. Från början ville de ha seeds. Sen bytte de utan att jag läste på. Och jag gav den seeds och då dog den. Då ville de ha kaka helt plötsligt. Nu har de bytt tillbaka, så nu dör den av kaka istället. Och ni vet. Ja. Glöm inte att trycka en tumme upp, glöm inte att kommentera och prenumerera, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.